1, 2, kör! Mycket snabb ut, 6 mana Estelle, galopp för 2 Sikvelands stjärna, galopp också för 12 Drängens pöjk, snabba från, ja, galopp nu också för 10 Yxbacka Lyrik, galopp nu även för 11 Onkel Rune. Bakom mana Estelle 4 Edeviva, 3 på innen 1 Alina. Först uppe då utvändigt favoriten 9 Järvsö Bukefalos. Bakom den 7 Karlängs Nisse, 3 i andra spår. Där ser vi 8 Klocksveskott och så är väl Rickard Skoglund möjligen på väg att få överta ledningen. Gör så med 9 Järvsö Bukefalos som kommer till 500 meter på 35,2. Snabbare öppning för hans del dock, stod ju med 20 meters tillägg. Snett utvändigt 7 Karlängs Nisse. Ja, är väl på väg att komma ner bakom ledaren Kjell Svanstedt. Trea på innern nu då istället 6 mana Estelle. Först i andra spår 8 Klocksveskott på gång via tredje nummer 14 Björn-Ivar som strax landar som första i andra spår. Trea i andra spår, där ser vi 13 Soltuns Kosmos. Diskvalificerad häst nummer 10 Yxbacka Lyrik med Per Arne Lindström. Sist utvändigt 15 Järvsö Christian. 9 Järvsö Bukefalos upp för varvning 1000 meter 33,7. Strulig situation långt bak i kön, galopper, men de har hoppat tidigare också. Utvändigt om ledaren då inför slutrundan 14 Björn-Ivar. I det andra paret 7 Karlängs Nisse, 8 Klocksveskott. På gång via tredje nummer 15 Järvsö Christian, med där bakom 1 Alina. Fortsatt som trea i andra spår 13 Soltuns Kosmos, bakom den 4 Edeviva. I rygg på ledaren fortfarande 7 Karlängs Nisse. Full attack nu från 15 Järvsö Christian. Där framme pressar 14 Björn-Ivar hårt nu på ledande 9 Järvsö Bukefalos. Fint med i det andra paret 7 Karlängs Nisse, 8 Klocksveskott. Som trea i andra spår fortfarande 13 Soltuns Kosmos och vidare via tredje spår 15 Järvsö Christian. 500 hem, 9 Järvsö Bukefalos, 14 Björn-Ivar, fast med krafter kvar i rygg på ledaren 7 Karlängs Nisse, mellan hästar 8 Klocksveskott. 15 Järvsö Christian fortsätter sin attack via tredje, ut bakom den nu 13 Soltuns Kosmos. De är i bredd här inför upploppet, 9 Järvsö Bukefalos, 14 Björn-Ivar, luckan har kommit för 7 Karlängs Nisse, längre ut och längre ner 15 Järvsö Christian. Grepp i andra spår för 14 Björn-Ivar. Här kommer 7 Karlängs Nisse. 14 Björn-Ivar, 7 Karlängs Nisse. Längst ut 15 Järvsö Christian. Men 14 Björn-Ivar är ju bara bäst. Han har krossat dem. 14 Björn-Ivar, Mats i Ljuse. Diskvalificerad häst nummer 1 Alina med Elin Sundberg. Diskvalificerad häst nummer 12 Drängens pöjk med Jan-Ove Olsson.
resultat, andra loppet, Svensk Transports Carbo-serie. Här vann häst nummer 14, Björn Ivar och Mats Ljuse på tiden 1.30,9. Maria Rönning är tränare, Maria Rönning Brunsjö är ägare också. Och uppföder Björn Ivar utav Hans Holström Kärlane. Två var nummer 15, Järvsö Christian. Och trea häst nummer 9, Järvsö Bukefalos. 14, 15, 9. Ja, Hans Olsson nämnde som uppfödare och det är också pappa till Maria Rönning. Så kallblod går vidare i familjen Solström Rönning. Då. Och ja, den här kan du väl ge ganska bra beröm, eller hur Mats? Ja, jag gillar den hela tiden, jag har kört den och jag vet inte vad spelarna har på mig idag riktigt. Han stod 26 gånger såg det ut som det var, men sist han mötte Järvsö Bukefalos så gjorde han ett bättre lopp då. Det kanske var något fel på den hästen då, men jag hade bra känsla innan loppet att han... Du hade bra känsla när du satt utvändigt om Bukefalos? Ja, han kände stark. Han var lite vass då när jag kom upp bredvid varvet kvar, så jag vill inte ta för mycket igen då. Så han lever på styrkan, så han fick löpa på lite grann. Grattis! Tack! Och naturligtvis också till Maria Rönning som står där borta och väntar.